Jag går och kommer på att jag glömmer mina skor. It's the first time it actually happens. Jag tog de här. Men sen kom jag upp och fick se att det inte var någon karta i. Vad var det jag skulle ha? Jag glömde bort det när jag stod där nu. Jag tänkte inte på det. Och man måste ju irisha till det extra mycket. Irländskt armband. Nials halsband. Och Nial själv. Och One Directions parfym. Alltså jag måste ha trippelhatt. Alltså det är så jävla kallt. Nu har jag precis varit och ätit frukost. Nu håller jag på att planera dagen. Jag ska ut och shoppa. Igen. Men jag har för mig att det fanns pool på hotellet. Och att det var fyrstjärnigt. Men tidigare fanns det ingen pool och det var trestjärnigt. Jättekonstigt. Kanske var något annat hotell jag kollade på. Nej, men jag har för mig att det var det här. Ja, men i alla fall. Och tillbaka till Vintergatan går inte att kolla på här. Kan man bara se i Sverige. Åh. Men det här funkar tydligen. Paulinas vlogg. Men idag ska jag gå till Grafton Street. Förbi Nial till Disney Store. Victoria's Secret. And Pink and Forever 21. Ampoule Amber, just det. Och igår gick jag 30 000 steg. Så nu är 30 000 med rekord. Här smugglar jag med en. Sån där. Croissant, det fanns inte så mycket att äta. Se om det finns mer imorgon. Jag ska försöka hinna äta frukost också innan jag åker till flyget på söndag. Och Grafton Street är lika populärt som Oxford Street i London. Jag tror jag tittar ut genom fönstret. Andas. Och tar in att jag är här. Causing trouble up in hotel rooms and this you like. Had you said to. Det här är det kollegiet som jag kollar på. Vad roligt. Åh, jag hittade en karta. Vad bra, det var en karta på den där. Perfekt. Jag träffade en irländsk kändis tydligen. Han sa att hans band hade varit med på MTV. Fått en award för det. Nej, I don't believe that shit. Var på promotion. I Danmark, Norge och Sverige. Jag tror inte på det. Då skulle de inte stått där. Fick öva med att öva på att prata med Nia. Åh, för fan vad nervöst. Här har jag köpt lite på affären Iceland. Lite grejer. Summer air. Chips har jag hittat. Apelsinos. Och så lite kattmat. Åh, ja! Det var en sked här i. Vad bra. Är det gaffel med det? Perfekt. En fruktsallad. Bra, då kan jag ha den till andra. Bra, då är det problemet löst. Då kommer så långt. Bra. Things are looking up. Ser bra ut nu. Things are looking up. Jag hittade en sallad här. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag köpte. Alltså vad det är för sallad, men jag köpte något nytt. För en gångs skull. Och nu ska jag ut och hoppa lite till på Disney, Grafton Street. Victoria's Secret, Pink. Och så vidare. Iceland. Synd bara att det inte finns en minikyl att ställa in allt det här i. Så nu ska jag kolla upp om det där bandet är sant. I så fall har jag träffat en kändis. The lights come on down the drive. Här, Phoenix Park. Här är jag. Dublin Zoo, här är jag. Dit ska jag. Imorgon. Han frågar vad jag lyssnar på. Och säger One Direction. Of course, I love Niall. Som ni såg så gick jag förbi Bonus, eller U2's hotell, och Dublin College som jag
kolla på. Och så ett annat college som också har kollat på. Kul. Och så såg jag en acting school också. Kul, det är allt jag kollar på. Vad kul att gå så vidare. Nu vet jag hur jag ser ut där. Vad roligt. Den enda autism jag har, det är att jag är väldigt mycket in i min egna värld. Och lite småblyg av mig. Speciellt för Niall. Väldigt blyg för han. Varför jag älskar den så mycket. Och att jag har ett annorlunda sätt att vara på. Men annars är det inget. Boxen. Jag gick fel lite, det blev en väldigt omväg. Since we were low! Jag slog rekord idag också. 36 000 steg. Jävlar, det känns som 40 tror jag var. Titta vad jag har. Disney. Och Pink. Kiss me where I lay down my hands with sweet your cheek. Jag köpte lite apelsinjuice också. Jag hittade inte sån där choklad jag lät efter. Om inte annat får jag äta kall lasagne. Jag hittar vegetarisk lasagne. Men det går inte att värma sig. Om man kan göra det där nere vid restaurangen på något sätt. Låna någon mikro eller något. Men jag hittade pasta förresten på en affär som heter Londis. Så det ska jag köpa imorgon. Så kall pastasallad. Lyckades jag hitta till slut. Annars har jag inte hittat så mycket. Och ni hade ingen aning om att jag inte hade några byxor på mig när jag spelade in den här. Video. Det blir lite intressant för er killar att se på. Jag skojar bara. Gud. Herregud. Vad tror de? Since we were low. Ja oh, just det, vet du. Oh. Vet ni, de sa, oh my god. De i en affär sa, uppe på MS Food Hall. Så de, have you seen Niall? Så de som jobbade där, oh my god. Jag bara, oh. Nej, oh my god, det är han här. Jag bara, ah. Hjärtat. Reste sig till 690 alltså. Tusen, otroligt. Jag var svag i benen och bara, ögonen var himlad uppe. Oh my god alltså. Oh my god. Nian. Det är säkert en annan där som jobbar där som också heter Nian. Det finns fler som heter Nian. Kunde faktiskt ha varit him. Det var på engelska, men jag hade en fingerbart. Kunde varit him. Nu sa him igen. I can't even speak Swedish anymore. This is crazy. Could have been him. Åh, oh, jag var så... Åh, oh, ja. Oh, så jag hängde med Niall där. Oh. Oh my god. Oh my god. Jag ska visa lite saker jag köpte. I Disney köpte jag den här. Den här varma tjockstrumpor. Eftersom det är så kallt här så tänkte jag att det vore bra. Men vet ni, det konstiga var att jag fick rabatt, typ, för att det står att den kostar 12 euro. När jag betalar kostar den bara 8. Konstigt.
Jag ska kolla sen på transaktioner på mitt bankkonto. Och de har fortfarande inte sådana där inside out gosedjur som jag är på jakt efter. De andra tre som jag inte har. Och de har inte ens otropolis. De har ingen otropolis. Här är pink. Så hittar jag det här. Gud vad de paketar in det. Se om jag kan ställa den här. Men perfekt! Åh, oh, varför har jag inte tänkt på det förut? Nej. Jag ska bara ställa den på den mot datan. Trosor. Här är en av dem. Jättefina. Allihopa fina. Här är de andra. Jag köpte så här både utan och med kant. Här är de. Tredje. Det var 5 för 30. Här är nummer 4. Och här är den sista. Jättefina tycker jag. Allihopa. Det har jag gjort idag. Och imorgon ska jag gå till... Jag köpa resten. Irländska souvenirer och gå till Dublin Zoo och... Åh, vad heter det då? Som jag kommer ihåg utan att kolla på kartan. Nej, jag måste kolla vad heter. Ah, just det. Phoenix Park. Så var inne i Forever 21. Och River Island och kolla också. H&M också. Och sen en affär som heter Stock. Mm, så nu ska jag göra 10 minuters meditation. Och smälta allt jag har gjort idag. Ta in det riktigt ordentligt. Take it in properly. Sen när jag har vloggat ihop det, klart den här videon, så ska jag titta på Tillbaka till Vintergatan. Det är fast det inte gick. Det kanske går på YouTube. Förhoppningsvis i alla fall. Ja, Paulinas vlogg. Guds tre flickor. Jag har missat ett avsnitt. Det gick ikväll. Åh, det var ikväll. Och sen Single AF om det går. Kolla på MTV. På datan. Dubbelavsnitt till och med. Ja, alltså jag har massor att göra. Och Regnbågsliv kommer jag på nu. Jag är jätte... Gud. Jag har mycket. Men det är väl det. Sen kolla lite på TV. TV där bak. Om det är något kul. Sätta på det kanske nian. Han är irländsk så. Det sitter ju som smäcken. Han är så söt. Jag var jättetorugd så här nära. Jag började gråta när de pratade om nian i alla fall. Jag älskar han så mycket. Åh, oh, vilken söt nos. Åh, oh, nian. Ja, nian.